Oj, vad mycket spännande ni ska följa med på nu. Vi grillar pinnbröd i skogen. Hälsar på hästarna. Och hälsa till Vilma. Tjena, tjena. Idag är vi på... Var är vi idag, Melvin? Slottsskogen. Vi har precis kommit hit. Och... Här kommer vi bygger kukula. Aurora är supersur. Hej Aurora, jag har börjat filma till din kanal här. Jag har berättat att du är jätteglad. Är du glad? Jättehungrig. Nej, jag har inte sagt att du är glad. Jag har sagt att du är sur. Jag vet inte vad det är med dig. Vad är det? Jag är jättehungrig. Och varför jag åt inte mat på frukosten? Åt vi ingen mat på frukosten? Nej. Nej. Men var det som åt macka och stekta ägg och Melvin. Ett helt äpple och... Melvin åt ju det. Åt Aurora frukost idag, Melvin? Ja. Aurora har alltså stått här framför folket och sagt att jag har inte gett henne någon frukost idag. Stämmer det riktigt, eller? Hon har bara gett mig lite frukost. Lite frukost, aha. Men... Nu måste vi göra något för att få slut på det här köttet. Vi har inte ens börjat än, nästan. Men... Melvin? Alltså titta, titta här. Innan man ens ger henne det. Har du fått någon frukost av mamma idag, eller? Ja, vad bra. Om det finns ankor, ger det här till ankor. Ger det till ankorna? Ja, om det finns ankor. Så, får jag se. Orkar du gå... Vad är det vi ska göra idag? Berätta vad vi ska göra idag. Vi ska gå till Slottsskogen! Vi är på Slottsskogen, men vi ska faktiskt till barnens zoo. Det var stängt sist gång vi var här. Vad ska vi göra där? Klappa djuren, vila på barnen. Vi ska träffa massa djur. Kanske snickra ihop en fågelholk. Kanske träffa någon ponny. Nu kör vi. Jag brukar också bli väldigt gnällig när jag är hungrig. När jag var lika lite som du, eller lika stor som du, så, oj, när jag var hungrig, så var jag jättetråkig mot min mamma. Och så sa jag också, jag får aldrig någon mat! Även fast jag visst hade ätit. Så jag förstår det. Men man kan ju försöka inte bli så skrikig och gnällig. Eller hur? Man kan försöka. Det är bättre att prata. Eller hur? Vi skulle... mamma? Jag undrar, varför tog du med den där godispåsen? Vi kanske kan ha den sen. Jag har tagit med mig lite fika. Vi ska se om vi kan grilla korv med bröd sen också. Och lite fika och lite annat varmt att dricka. Och vad kan det vara? Choklad. Ja. Hittar du vägen, Melvin? Ja, vi ska uppåt där. Ja. Och man hör inte så mycket för den helikoptern, men... Vem är jag? Följ stigen upp till barnens zoo. Här får du ett antal ledtrådar som hjälp till att klura ut vilket djur vi menar. Då får vi gå upp där borta. Då kämpar vi. Nolla. Yes. Den. Bra, du kunde läsa det. Vem är jag? Jag är ganska liten, mellan 6 och 15 centimeter lång. Då är det ju väldigt litet. Men vet du vad? Ja. Ett fotspår. Ja, det var ett fotspår. Ska vi gå vidare och kolla? Min päls är gulbrun till gråbrun. Gulbrun till gråbrun. Liten. Lite gulbrun eller gråbrun. Mamma, det är
Ja, då går vi vidare. Vet ni vad det kan vara? Då går vi upp. Har. Jag har, jag har svans. Sex till 15 centimeter. Gråbrun till gulbrun och så har den en svans. Vet du vad du kan vara? En hundvalp. De brukar inte vara så riktigt så små, va? Eller det kanske de visste, jag vet inte. Mm. Jag gräver gångar i jorden där jag också bor. Mullvad. Mullvad? Det kan det vara, va? Kolla till. Ja. Var är nästa skylt då? Där borta. Nu är vi... Oj vad vi har gått. Nej, du brukar inte orka gå i skogen alls. Aurora älskar skogen medan Melvin är... Du är lite lat kan man säga, eller Melvin? Är du det? Vet ni vad den här mossan heter? Titta. Vad tror du att den kan heta när det ser ut så? Nej, stjärnmossa. Ser ut som stjärnor, ser du det? Jag äter frön, blad, rötter, insekter och maskar. Jag vet! Vad? Fåglar! Ja, fast du ska ju komma ihåg allt andra också. Ja. Det är någon liten fluga. Titta, där uppe är ju barnens zoo. Kom igen. Jag kan få 3-7 ungar cirka 4 gånger per år. Alltså du har massa riskaka. Jag gillar att klättra i träd. Jag sa ju det här. Med deras män kan de gräva såhär hål. Ja. Så de kommer. Här är sista Aurora. För där borta ser jag faktiskt barnens sol. Det finns en saga där jag finns med. Där heter jag Claes och bor i Hackebackeskogen. Men vänta. Jag vet nu. Claes klätter i Hackebackeskogen. Claes klätter. Ha? Fast sista skön. Jag där får. Ja, det tror jag det, va? Claes klättermus. Jag har sett det. Har du inte det? Nej, du har inte läst den. Nej, men du jag tror inte vi har läst den sagan hemma faktiskt. Nu kör vi i alla fall. Jag har berättat om någon slags. Jaha. Här är jag. Ja, det var Claes klättermus. Den större skogsmusen är gulbrun och den mindre skogsmusen är gråbrun. Jag finns lite överallt i skog och mark. Där har vi den lilla rackan. Jag som trodde var mm. Men det gör inget, man kunde ju tro saker. Det är ju klart, det finns ju massa olika små djur. Mamma. Nu ska vi gå in i barnens zoo. En gång när det var Halloween när det var Halloween här. Mm. Alltså den där gången jag filmade till Aurora-kanalen. Mm. Men alltså då filmade vi inte så. Nej. Men då såg jag en katt och då såg jag lite minimus. Ja. Så är det. Kanske var han. Mm. Det kanske var Claes klättermus. Vi måste. Ja, där ska vi gå upp dit först då. Hä? Okej. Okay. Upp till hästarna. Nu får ni bestämma er. Det här problemet har vi alltid. Hästar! Kan vi inte gå in hit nu när vi ville det? Nej, okej. Okay. Ni får Ola. Först en till. Nej. Jag fyller han i bygdebarnen. Ola, Ola, Ola. Ja. Den sa jag. Melvin, kan du Ola också? Kan du Ola? Okej, kör sten, sax, påse en gång. Först en till ett. Ska vi? Vi går in. Vi sparar det bästa till sist. Här får man tänka på att
vara försiktig så man inte råkar skada djuren. Mm. Och inte skrika, för då blir de rädda, eller hur? Och inte springa. Så. Ankorna, ja, jag ser där borta. Kom så kollar vi på getterna lite först. Det där är gul, jätten gul. Det är jätten röd. Ska vi titta på de här stora getterna? Ska vi kolla in vad som finns där? Ja. Titta på den lilla bebisgetten. Försiktigt. Får jag se. Ja, där var en igelkott. Jag vill gå in här. Där kan vi inte gå in. Jo, jag vill klappa den. Kommer du ihåg med det där skrikandet? Igelkott. Jag måste klappa den. Vill du klappa igelkotten? Ja. Tror du den vill det? Ja. Aurora vill få hit en get. Kommer det någon geta? Kan ni klappa? Du kan ta av dig vantarna i hjärtat. Den kommer inte att stånga dig, Aurora. Melvin, visa att du kan klappa den då. Här. Tack. Ska du klappa den, Aurora? Ja. Ser du, jag är jätte. Ja, men du behöver inte vara rädd. Du kan ju klappa liksom så här. Ser du? Du behöver inte vara rädd, hjärtat. Nej, men du. Titta, där kommer lilla bebisgeten. Hej! Den vet ju sin mamma. Kanske är den jättestor. Vill du klappa den? Långhårig var den med. Det där var en. Är du rädd, Aurora? På riktigt. Titta. Det gör den inte, älskling. Hej. Skånegås är det, Melvin. De här stora, kom. Som du säger ankor till. Jag tror inte de vill bli kallade. Nej. Man får inte gå in här, hjärtat. Titta vilka vingar. Wow. Kan de inte flyga? Nej, det tror jag inte de kan göra. Nej, det kan de inte. Jag tror de är för tunga för att flyga. Ser du hur tunga de ser ut att vara och stora? Gotlandskanin. Titta. Titta vad gulliga. Ja. Matskål. Vad har du? Du har ju massa rötter. Har du, Melvin? Måste kaninna ha lite sallad? Vi gillar dem nog väldigt mycket sallad. Den har kommit och vi blir klappade igen. De har ätit färdigt. Hej. Ja, var är Beb? Där är ju två mindre getter. Hej. Ska vi klappa tillsammans? Kom så klappar vi tillsammans. Mamma, jag mamma. Mamma? Ja? Det här är en stor. Är det en stor bror? Hej! Mamma, nu går det en stor Det var mot kyllingen. Okej, då var det inte vårt. Vi gjorde absolut inte. Perfekt.
klippa deras naglar så. Nu är de väldigt väl trimmade och väldigt fina, för jag tog dem ganska nyss. Men annars växer det här på sidan och det är precis som våra naglar. Så då får man klippa här lite grann. Det är jätteolika. Det beror lite på hur mycket de äter och sådär. Och kanske de kan få lite mer näring. Vad är det? Är det en gris? Nej, det är gethuset. Det är en gris där, hjärtat. Kan vi få tips att göra nu? Vi skulle gå in i mörkerrummet. I mörkerrummet? Det kunde vara lite läskigt. Så gör vi det. Kom in om du vågar. Glöm inte stänga dörren efter dig när du gått in, så inte djuren följer efter. Ska vi gå in då? Ja. Så. Mm. Jag är här. Titta. Nu går vi. Titta. Ja. Det är inget farligt, Melvin. Någon sån här fågelskrämma utan huvud. Här har de kuslat till det. Är det här lite stor huvud? Ja, ser du? Det är kusligt? Nej. Inte? Nej, okej. Okay. Nu drar vi till hästarna. Kom igen. Jag vill göra. Får fråga? Vad gör? Vill du fråga? Inte? Vill att jag ska säga det ändå? Klippa naglarna på istället, eller jag verkar den heter det. För hoven växer hela tiden. Och då behöver man klippa den så att den inte blir för lång. Mm. Spännande ut. Mm. Den kan få väldigt ont om det blir för långt, va? Ja. Ja, när den går. Det ser ut som en glass. Ser ut som en glass, ja, vilket då? Jag tror inte att det smakar. Det smakar inte. Såg du som en glass? Jag har råkat smaka en gång. Den hoppade upp och landade i min mun. Oj då. Jag tyckte inte att det smakade glass. Nej, okej. Okay. Jag blev väldigt besviken. Det var så, va? Titta. Hur ofta ska man göra det då? Var sjätte till åttonde vecka gör man det. Okej. Jag ser det, älskling. Där uppe står du då. Ja. Är det roligt att se? Jaha. Mamma, du var jätteäcklig den här. Ja, det hade fastnat massa smuts, eller? Det är strålen. Den är jättebra. Den hjälper till. Det här är jättekonstigt, ska jag säga. Den hjälper till att pumpa tillbaka blodet upp i benet. Så konstigt. Ja, hästen har så långa ben. Så då hjälper hovarna till att skjuta tillbaka blodet upp igen. Det är perfekt. Jättekonstigt. Tänk om vi hade så här extra hjärtan i våra fötter. Ja, det blir ju som extra hjärtan. Ja, nej men alltså inte riktigt egentligen, men lite så. Ja. När hästen går och landar och lyfter upp hoven, ja, så utvidgas den och sen går den ihop igen och då hjälper det till att bara pumpa upp hoven igen. Och den verkar inte ha ont av detta heller, va? Nej då. Nej. Det här är en super liten superhäst. Mm. Skulle jag säga. Vad sa du? Vad sa du? Jag var en liten häst. Då tyckte jag inte om det. När du var en liten häst? Aha. Okej, okay, då tyckte du inte om detta. Nej. Vet du vad? Jag har en häst som älskar dem. Han är jättekonstig. Det är det bästa han vet. Ja. När har du varit en häst, Melvin? När var du en liten häst? Jag var lite bärsam. Aha, okej. Okay. Vad gillade du att äta när du var en liten häst då? Melvin? Gräs. Ah. Kommer jag tillbaka med några? Ska ni sko dem? Ska ni sko dem sen också? Eller? Det var en vi ska sko. Hur många hästar har vi kvar innan det är dags för sko? Hur många verkligen? Det är två värdningar och ett sko.
packningar och en skolning. Ja, det är de. Mm. Och hur lång tid tar det ungefär att gå fram och tillbaka? Om en stund kommer vi tillbaka så ska vi få, när hästen, få se när hästen får skor. Okej? Okay? Okej? Okay? Hästen får skor? Ja, vad tror du det blir för skor? Och då ska jag göra med en sprayfärg. Ja, just det. Spraya dem rosa. Ja, men just det. Det hade ju varit, det är ju favorfärgen, eller hur? Ja, just det. Då kommer vi tillbaka snart i alla fall, eller? Snälla sprayfärg. Du ska, ja, alltså, en annan gång. Med så, ingen bak i rumpan då. Så, står vi här och tittar. Nej men titta. Hej då hästarna. Här står det grilla pinnbröd. Grilla pinnbröd med scouterna. Ska vi se om vi kan göra det? Då går vi vidare upp. Vet du vad du ska få se nu? Hur man kardar ull. Kom, ska vi visa. Vill du testa? Ja. Ta dem då. Så får du se hur man ska göra. Tror du? Vet du vad det är, som små spikar nästan, ser jag. Eller såna. Nej, inte så. För då går det så. Nu ska du se. Ska du testa, Melvin? Vi hjälper till en start i alla fall. Titta. Får jag se, Melvin. Wow. Inte så hårt, va? Eller hur ska det vara, hårt eller lös eller det? Ah, precis. Precis. Titta. Lite. Ja, fortsätt. Titta, nu kan du ta ullen bara så. Hur vill du göra? Man kan spinna tråd och så kan du göra en boll av den. Eller om du vill ha den så. Jag vill ha den så. Är du säker? Ja. Den är vacker som den. Den var väldigt vacker, för jag känna. Åh, vad mjukt. Ha. En boll, du gillar bollar. Jag fick Melvin. Så. Om du går bort här så ska du få. Hur gör man den till en boll och doppar den? Jag ska en till. Vad var det för vatten, sa du? Såpa och vatten. Mm. Det är som när man tvättar en ullsvarig, den är lite varmt. Ja, just det. Och ullen har liksom taggar på sig som gör att den lätt tovar ihop sig. Okej. Och det utnyttjar man ju när man tovar och när man tvättar för varmt. Så vill man inte. Nej, men precis. Ja. Och då tar vi din boll i handen. Så här går den. Ja. Så får du en boll till att titta. Ja. Ja, du har tid att jobba länge, eller hur? Det är bara att fortsätta rulla, rulla, rulla. Var det spännande, eller? Man kan, nej, det behöver du inte. Man kan ju göra tröjor av ull och mattor och allt möjligt av ull. Mm. Vad sa du, Melvin? När man är kär, står det där. Står det där när man är kär? Vad gör man då? Man pussar. Pussar man den som man är kär i? Ja. Jaha. Är du kär i någon? Olivia. Ha? Olivia. Olivia? Ja. Oj då, vem är det? Elina. Nej, det är det väl inte. Var går Olivia? I gula gruppen. Går hon i gula gruppen? Ja. Är du kär i henne? Ja, men imorgon går du i gula gruppen. Länge imorgon går du i blåa gruppen. Men nu, länge i gula gruppen.
gula skjutfält. Här kan man greja, göra en fågelholk. Ja, fast ska vi inte gå, kan vi inte vänta med det, så kan vi få när hästarna, få se först när hästarna får skor. Sen kan vi komma hit igen och göra fågelholk. Det här lilla, annars missar vi ju hästarnas skor. Och detta missar vi inte, för detta kommer vara här en stund till. Om vi gör det nu. Ja, för det kommer ju ta lite tid. Men var med på, om vi gör detta nu så kanske vi missar när hästarna får skor. Vi får se, vi funderar. Kanske ja, men jag vet inte säkert. Nu ska vi testa och grilla pinnbröd. Titta där! Kanske hjälper till här. Alice där kanske hjälper till. Ja. Fyra. Där är din lilla orm. Pinnbrödsorm. Så, nu ska jag hjälpa dig Melvin. Du kan börja ha den över mjölen, eller vända. Så. Nu ska vi se. Det var lite kladdigt. Så. Har den inte för nära då? Kanske har den lite längre ut. En orm va? Ska det bli gott, tror ni? Mm. Så, perfekt. Har vi den också över elden? Ja, men titta, en saga också. Det blir väl jättebra. Den handlar om Pomperipossa. Pomperipossa. En förfärligt gammal trollhacka. Men du har det. Pomperipossa. Ja, det var inte något vackert namn, men det var inte hon själv heller. Hon hade små röda ögon. Och den är väldigt genombränd, Aurora. När de kom ut där så kom de fram till ett träsk. Och hovmarskalken. Han blev våt av fötterna. Han hade ju bara en skor på sig. Ha! Sa han. Och vände genast om. För att... Var det gott? Ha? Kaka! Jävlar bra. Säger ni kaka? Ni kanske vill ha sillpannkaka? Skrattade Pomperipossa. Och... Aurora, det är kul att grilla korv då. Är det mysigt? Mamma, någon gång kan pimma till Aurora-knallen hemma. Ja. Och så gör vi upp en lägereld. Eller vi åker och kampar en dag när vi har en husbil. Mm. Och sen så kan vi grilla korv. Och göra en läger eller för att såna grill. Det kan vi göra. Och sen grillar vi korv på, så här på natten. Hela familjen. Hej. Gnällvin är du just nu. Gnäll, gnäll, gnäll. Ja. Fjärring! Jag tror det är fjärring. Var det kul att grilla pinnbröd då? Och grilla korv också? Detta har de ju nu under lovveckan, eller hur? När de flesta har lov. De är till er och så har vi med oss kaffe. Vad ska ni göra nu? Vi ska bygga en fågelholk! Kan ni bygga en fågelholk? Vill ni det? Kolla om det går. Ja. Just det gjorde du när du var 2 eller 3 år. 3! Tur att jag får den styrka så det inte skadade mig. Nu när du hamnar så måste du stå upp. Du får stå. Detta vill du göra hemma hela tiden med dina leksaksverktyg. Ja, spika på. Om du inte tar ut det hårdaste du kan.
Men jag tar i det hårdaste. Nej, ta inte i det hårdaste du kan. Akta fingrarna. Akta fingrarna. Oj, gick det bra? Jag skojar, Mel. Ta inte i det hårdaste du kan när du har fingrarna i där. För en gång. Wow! Oj, Aurora! Här går du undan. Oj, oj, oj! Nu är den andra. Det är viktigt, ja. Wow, Aurora. Wow! Ja, man öppnar och stänger så fåglarna kommer in så man kan rensa. Ha? Varför fick inte jag visa för din? Du kan också visa. Nu ska vi se här. Får Aurora visa en gång? Det är en magisk låda. Wow! Så kan man öppna och lägga massa frön till fåglarna. Och sen kommer de komma in och kvittra. Härligt, va? Ja, man kan lägga det här i trä. Ja. Den gillar. Okej, de kan sluka upp hela din hand. Nej, det tror jag inte. De gillar ju inte att äta händer. De älskar det. Titta. Ja. Den är ensam. Hej. Ska vi klappa den, Aurora? Hej! Hej! Jag vet att den är vanlig. Åh, titta! Lekplatsen. Vi drar till lekplatsen lite innan vi ska åka hem. Okej? Okay? Lek på lekplatsen, sen hem. Nu har vi varit här i några timmar. Det gör inget, det är bara lite smuts. Men du tar bort det. Äventyr idag, eller? Ja. Vi har haft kul. Men det är dags för en hälsning. Eller hur? Ja. Vi har fått 2 stycken teckningar. Den här. Till mig och dig. Och där är min. Ja, och där är min. Vem fick vi dem av då? Av Vilma. Vilma är en tjej som går på min förskola där jag jobbar. Fick ett jättefint litet hus och hjärta med en unicorn på.
fick jättetrevliga hjärtan och stjärnor. Mm. Och kvadraten där. Ja, det var en kvadrat precis. Men vad fanns det på andra sidan? Det finns fina klistermärken. En hjärta som det finns en juni på. Och två diamanter och jättemånga stjärnor på två hjärtan. Tack Vilma. Tack Vilma. Det var jättesnällt av dig. Ja. Vi får sätta upp dem på rummet någonstans. Och de har breven. De har visat. Här står mitt namn med Aurora. Med ett hjärta. Här står det, på den här är det med vackert. Så, hej då! Tack för idag! Tack för idag!